står jag här i tunnelbanan i Stockholm och jag ska dokumentera en av alla de här. Det är en kille, den nyaste mest. Historiska museet. Filmmuseet. Armémuseet. Ja, där är det. Då har man en bilaffär där. Yo. Say something. Hey. Det finns alltså ungdomar och så finns det de här. Alla gamla. Jaha, skofila tror jag. Så länge på. Ja, alltså. Tystnad här inne i den här. Ja, i och för sig. Men det är jag har rätt mycket. Ska vi planera en komplott mot Erik? Ska vi göra det? Ja, det är fulla. Vet du? Jag kan få en jävla med. Ge det nu, Erik.